Ska vi höra? Ja, ni hör mig om jag. Det funkar. Och när jag pratar med min dotter så brukar hon, ja, och jag lärde mig då, det där med vätskebalans och grejer och det här med ork. Det är väldigt viktigt. Jag skulle bli väldigt förtjust om jag ser muggar på era bord här och att ni har vatten och grejer och sånt där. För vad jag håller på med är ju ekonomisk teori, va? Jag pratar med ert förnuft och inte kanske så mycket med hjärtat. Och att jobba med den här, det är ju, det tar energi och man ska vara alert. Och nu ska vi fortsätta. Och jag kommer då att börja prata om hur man ser på det där, alltså finansiell hälsa. Vi kallar det finansiell hälsa för att det har med nuläget att göra. Och våra överskott är sparnivå. Och vi ska snart få se det viktiga nyckeltalet. För någon som frågar, kan man inte få se det här nyckeltalet, hur det ser ut i framöver, hur det ser ut sådär. Och det ser ut så här. Alltså, det här är någonting som heter kassaflödet från verksamheten. Så det penningmässiga överskottet från verksamheten är betalt. Och här ser ni att det börjar redovisningsår 04. Och vilken sida är det här i dokumentet? Så att om ni nu känner lite panik där nere att vi ser dåligt, så har ni den framför er. Nu är det redovisningsåret fram till 12, och det har vi i databasen för alla kommuner, och därför så har vi mätstandard och grejer fram till 12. Men vi har fått Örjan här. Urban. Ja, så. Var är han då? Jag har fått siffror av... Vem fick jag siffror ifrån? Det var jag som... Det var bra. Det var jättefint. Alltså jag får, ibland får jag inte alla siffror ifrån kommunen. Men jag har fått alltså de här inlagt. Hela den här deklarationsblanketten som jag så att säga har jobbat med, va, har jag fått på ett mycket bra sätt. Så här ligger utfallet. Bokslutet 2013 och sedan eran planering. Och nu talar du om det har ändrats och sådär. Och vad som har hänt. Och naturligtvis är det så med ekonomiska uppgifter att det ändras hela tiden. Och jag kan förstå att det som jag pratar om här nu ska justeras lite grann med tanke på er utfallsprognos, förstår jag, 2000, alltså första kvartalet 14. Men det kommer det till. Men förlåt, när man läser i materialet här så står det potentialen år 2012. Är det 2012 eller är det 2013 års siffror som används? Potentialen 2012 av det skälet att det har jag då siffror med alla andra kommuner och kan jämföra med alla andra kommuner. För det är benchmark. Det var mest eftersom vi gick underskott året innan och vi gick med plus 2013, därför det gör ju viss skillnad om man tar ett negativt resultat eller ett positivt resultat. Alltså det är ju de här två åren som bestämmer betyget, att ni är leva. Och sen så är det så att när ni är här uppe, det är tre kritiska nivåer här. För det här är A-nivå, va? Och sen så är det här nere nu då. För det där är 2010. Vi mäter ju på 5 år i genomsnitt. Och så är ni här nere. Och sen går ni inte riktigt ända upp här med den planeringen. Och sen har ni lite högre investeringar i planeringen. Men det vet jag inte om ni har kvar. Och jag vet inte om ni har kvar den skuldutbyggnaden som det motsvarar. Nu funderar ni naturligtvis på vad det här är. Det här är procenta intäkter. Och då skulle man ju kunna
göra som så då att jag får fasen inte trycka på fel knappen och stänga av datorn. Mardrömmen är det. Aha, vi gör så här. Ni såg på aktien att 2% var intäkter. 1% av intäkter är 21 miljoner. 21,7 miljoner år 2012. 2013 är det. Nej, det där är befolkningen. Och det där är 2012. Det innebär att om 1% av totala intäkter är 21 miljoner 700 000. Vad är 100%? Det är 2 miljarder. Är det för det? 2 miljarder. 170 miljoner. Det är vad ni har att röra med. Jag kommer ibland till en del priskommuner och säger jag har inga pengar. Nu kan jag titta vad har ni att röra med. 2 miljarder. Ja, men vi kan ju inte omfördela det en plats. En procents skattehöjning, det är alltså 78 miljoner. Eller skattesänkning, det är 78 miljoner. Men det kan vara sådana här saker att komma ihåg när man analyserar för att få storleksrelationer. Det är en ganska hyfsat stor kommun. Det här innebär ju att går jag in då på sparnivån här och säger att ni ska ha 5,5% av intäkter i långsiktigt sparande för att vara en kommun i balans. Så kan ni omedelbart räkna ut att 5% av 21, det är ju 100, 105 någonstans va, och så 10 till 115, ungefär 120 miljoner varje år ska ni ha i sparande för investeringar och amorteringar. Då har ni långsiktig balans. Det är så som vi resonerar. Det är inte 3% utav i underskott som i EU va. Och 60% i skuld och sådana här saker som man har. För det där, alltså det där är ju snutet med näsan på en kant. Det finns ingen ekonomisk teori för det där. Det är det här som nationalekonomerna nu säger till finanspolitiska rådet och andra säger. Skippa det här med överskottsmål och alla de här grejerna ni har, för det finns ekonomisk teori. Gör en resultaträkning för staten. Se till att det penningmässiga överskottet från den är så många miljarder blir det då, så att ni har till de önskade investeringar som Sverige behöver för en hyfsad tillväxt och grejer. Som det vet vi inte idag. Men det finns ju en annan nationalekonom i tysta rum som har räknat ut för det. Vi har alltså i 20 år analyserat kommuner enligt läroboken och överskotts, alltså de regler som man bör ha och som man använder hemma vid köksbordet. Det är ingen del i banken och lånar om inte jag har kassaflöde från verksamheten. Så jag visar att jag har sparande, så att jag visar att jag kan amortera lånet jag ska ha. Och är det då så att man inte har med sig det till banken så sätter sig kamreren och räknar fram det ur ekonomin och så säger jag, okej, det blir ingen Volvo, men du kan få köpa en Renault för det här lånet, i princip. Och nu tror man att Sverige kan investera 100 miljarder i järnvägar och lite varje. Jag tror att det ligger på 250-300 miljarder.
det som gör att vi, i och med att vi tror när vi borde veta något så skulle vi kunna få fart på det här landet. Och på det sättet resonerar vi. Okej! Okay. Då skulle man kunna gå hit. Då skulle man kunna gå dit. Och då är det så då att finansiell hälsa, det här finns ingenstans. Utan jag vill säga, intäkter minus kostnader, det är över eller underskott när vi är vana vid. Men vid köksbordet så är det sparande. Alltså hushållets överskottsbegrepp är sparande. När verksamheten, när man har köpt all falukorv och betalt hyra och allt sånt här, så har man pengar över den månaden. Och det är vad man sparar. Och då står det i våra nationalräkenskaper, offentliga sektorns samlade sparande. Så att man, det här är begrepp som är etablerat. Varför skulle inte vi i kommunerna kunna använda sparbegreppet? Sparandet, det är alltså kapitalbildningen. Då det finns två sätt att bilda kapital. Och det är att amortera, alltså minska skulderna. Och betala investeringarna så att man får en framtida förmögenhet på balansräkningen. Precis som ett hushåll. Krånglar inte till det. Och det har ju hur man vill ha det här, bestämma sparande. Det beror ju på vad man vill med kommunen i framtiden. Nästa sätt då, hur man gör det där, för nu det här har ni inte heller. Men då gör vi så här, som man gör på hushållet när man sitter i köksbord och så här. Låt oss först titta vad vi har för alla intäkter och sätter det över. Så ser inte en resultaträkning ut i en kommun, för skatterna är längre ner och bidragen är längre och så har man nettokostnader för det. Undertecknad har gjort Sveriges första årsredovisning, 78 för Uppsala. Och sen blev det en stor diskussion om hur en kommunal redovisning skulle se ut. Var det tillsattes redovisningskommitté och grejer och sånt där. Och redovisningsfolket var ju nästan paniska när reservationer och förskott och massa saker försvann och överföringspost och jag vet inte allt vad som fanns då. Och så fick man sån här resultaträkning och grejer. Och så skulle man ha kvar nettokostnaderna. Det var det sista. Jag sa, varför kan vi inte göra som man har i privata företag? Man har inga nettokostnader, för det får inte vi ha för skattemyndigheten. För man får inte ha nettoredovisning. För då kan man fiffla med det. Varför inte göra som ett företag? Vi sätter upp alla intäkter här uppe. Men det gick ju inte. Men vi gör det. Så vi gör om det här. Så vi har skatteintäkter, avgifter, statsbidrag, totala intäkter. 2 miljarder 70 miljoner. Det är jävla bra att precis som ett hushåll. Sen drar vi ifrån kostnaderna, konsumtionen. Och sen har man alltid lite pengar på bank och grejer och sånt här, likviditetshantering, så att man har intäkter och kostnader finansiellt. Och sen får man det här sparandet, alltså kassaflödet från verksamheten. Och det är det som är intresserat av. Då är det så att här nere kommer avskrivningarna, här kommer förändringar av pensionsskuld och jämförelse större intäkter och kostnader. Men det behövs vi inte om. För det behöver vi inte bry oss om. Alla som analyserar en organisation vet att man kan vara bottomliner eller man kan vara kassaflödesanalytiker, och den som är väldigt noga är ju det båda och. Men det är ju det här som är det hårda. Men vill man fiffa och ha möjligheter att leka med det här när jämförelsestörande poster och grejer och avskrivningsmängder och allting vad det är, då är man bottomliner och så tillskapar man balanskrav. Och det är så Sveriges kommuner styrs. Alltså vi har ingen författningsdomstol utan väl konstitutionsutskott, vet du, de få
två länder där politikerna kan städa och greja som de vill. Va? Och vi har också redovisningsprinciper och styrprinciper så att det finns ett möjlighet att göra det. Då är det tre stycken händelser i 2013 års redovisning med reavinst, med passa pengar tillbaka och sedan så måste man på grund av det låga ränteläget räkna om pensionsskulden. Och det gör man. Och det här är alla kommuner. Men då säger vi så här att i våran databas hämtar vi ut om det är värdena. Och de här andra störande grejerna, det är vi inte så intresserade av. Så det är inte med nu då i de här siffrorna i praktiken. Så vi har tagit hänsyn till de här grejerna. Det är inte så att i en familj så kan man ju använda sparande istället till lyxkonsumtion. Och det kan man även göra i en kommun när man ser att man har ett överskott. Så det går till annat. Eller? Jo. Ja. Men vi säger så här alltså att karaktären på de här är ju att det händer i regel varje år. Så du lyxkonsumerar inte varje år, det kanske inte ska göra. Ja, jag ser ju kommunen idag, så helt plötsligt så när man löser upp de här räntesnurrorna. För Borg har ju sagt att vi får inte jobba, riskkapitalisterna får inte jobba med räntesnurror. Vilka hade räntesnurror i kommunerna? Va? Och det innebär ju i många kommuner nu ser jag då att man var ju tvungen, man lånar inte igenom kommunen längre ut i bolagen. Utan bolagen får ju låna själv. Men då har ju kommunen betalt tillbaka en hel del av de här förmedlade lånen. Så att när företagen, man lånar upp väldigt mycket i företagen, löser lånen i kommunen, kommunerna blir likvida helt plötsligt. Får en sån här, som du säger, windfall gain, som det heter i böckerna, alltså sådär. Och då säger man, ska du bygga bandyhall eller kulturhus, eller så blir det liksom en riktig allians. Man ska göra något förnuftigt. Ja. Så det finns. Du sa här att förändringen av pensionsskulden inte sker varje år. Är det spontanräntan så stabil normalt? Nej, alltså det... Nu, rätt vad det är nu, ja. Så kan ju det hända att det sker lite bara skakar i svensk ekonomi och räntorna blir tre gånger så höga. Ja, då... Ja, då får man ju värdera om pensionsskulden. Och då blir det ju inte en belastning, utan då får man ju... Men det är kranka pengar. Det är riktiga pengar. Alltså så här gör vi då, så vi tittar på det där. Ta fram sparandet. Och så där det är bottom line är det alltså inte, det är inte det som går på balanskravet. Utan vi går på hushållningskravet i kommunallagen. Vi tolkar det, jag skrev det alltså på någon tid. Och det var det här vi menade. Och det som är sparande, det används till reinvesteringar, till nyinvesteringar, rationaliseringsinvesteringar som kommunerna har bara gjort, inte bara näringslivet nu. Alltså kostnadssänkande investeringar. Likviditetsuppbyggnad, ibland, nu kan man ju låna för det är så billigt. Men om det blir så att man får tre gånger så höga räntor, då kommer egna pengar, så att säga, att bli mer lönsamt att ha i likviditeten än lånade pengar. Då kanske man måste bygga upp det också. Och så skuldminskningarna på regeringen. Så ser det ut precis som ett hushåll. Och då är vi tillbaka i den här. I detta väldigt viktiga nyckeltal. Så att nu vet ni att det här är då kassaflödet från verksamheten, sparandet. Ni vet vad det är. Det är alltså det penningmässiga överskottet en bit upp på resultaträkningen. I den så som jag gjorde om den. Och då ser ni hur det är här. Ni har klarat det där bra i flera år här. Det här som ni var tillsammans med i låga skuldnivå som ni såg. En av Sveriges 10 bästa kommuner. A-kommun. Och här ser ni vad andra, här är kommunsnittet.
lite grann så där. Det som är intressant, det är ju den där då, de här kritiska nivåerna. Då är det ju så att det där, det löser skulder. Och det är lite komplicerat. Kommuner är ju försäkringsbolag för sina anställdas avtalspensioner. Och varje år har man belastat kostnaderna med, så att säga, i årets intjäning av pensionen. Men vad har man gjort med pengarna? Man har ju liksom lagt det som utrymme i likviditeten som man investerat, så det finns inga pengar. Nu har man för ett antal år sedan börjat, det var på 90-talet, att diskutera det här måste ju på något sätt ta hänsyn till. Och då säger jag som nationalekonom, det finns inga pengar avsatta. Medan redovisningsfolket, som har väldigt jobbigt med det här, de säger, ja men vi måste ha, ska vi ha som en borgen under balansräkningen, eller ska vi ha det i balansräkningen, eller vadå, hur ska vi redovisa det här? Vad på nationalekonomer säger, ni kan ju redovisa precis hur fasen ni vill. På månens baksida, för det finns ändå inga pengar. Vi måste ändå ta fram pengarna när de här kan betalas ut, va? Alltså bör det finnas en nivå här. Så att när vi kommer till den här pucken här framme, vi har i stort sett någonstans, alltså det finns kommuner som har betat av pucken. Men det är noll. Men det här är individuellt för varje kommun, ni kanske har gjort 2/3 av pucken nu. Eller en tredje, vad vet jag, en del kommuner undersöker det där. Men här har vi en standardgrej på ungefär 2%. Men sen har ni, vad är 130-150 miljoner i förvaltning. Så ni har pengar i pensionsförvaltning. Så ni har pengar med viss del. Så då justerar vi det där. Så att ni bör, anser vi, någonstans, ja, 1,5% ungefär. Då klarar vi alla framtida åtaganden när det gäller pensioner. Punkten och ärliga. Och så säger vi så här, se till att ni har det och så går hem och sover. Lugn på nätterna. Diskutera inte mer. Om ni sen redovisar under balansräkningen eller i balansräkningen på månens baksida har ingen betydelse. För ni kommer att ha pengar den dag det ska betalas. Sen har ni då investeringsdelen. För ni måste sköta era förmögenhet, alltså tegelpannor, nya dörrar, nya fönster och nytt tak och så vidare på det ni har. Och sen är det nya investeringar som gör befolkningstillväxt som är ganska hyfsad. Och det är pengar, penningmässigt övrigt, spara till det. Och det bör ligga där då. Ja, vad har jag kommit fram till? Ni ska fördela av 2 miljarder, ja, 2,2 miljarder så ska ni ta av. Ungefär på, vad var det, 220-230 miljoner till sparandet. Så kör vi så. Enkelt. När vi gör den här bedömningen, då säger vi så här att vi vill ju inte att kommuner ska spela kupp. Men det är om att nu ser vi ett år i taget och sen så går det åt skogen, ni har underskridande och sen ja, lägger vi av för nu var det ytterligare ett förlorat år. Utan det är bra om ni ser lite idrottsmässigt på det hela, seriespel, ni behöver inte vinna alla matcher för att vinna serien. Zlatan förlorar visst igår såga Pek, men de har ju redan underskrivit för de har vunnit ett kritiskt antal matcher. Va? Och då är det så i kommunen också att vi ska se långsiktigt på det. Inte det här allt nu, utan se långsiktigt generationsmässigt på det hela. Ni ska veta att ni behöver inte klara varje år, men ni ska klara ett kritiskt antal bra resultat, år med bra resultat i genomsnitt. Och då tar vi 5 år här. Så vi har en vandrande 5-års betygsmätstandard, som medeltalet där ligger här uppe, va?
Och sen så är det två år, då blir det ju en dykning här. Och sen så, den där lyfter det hela dit. Men inte över. Och sen ligger ni lite lågt där, tycker jag. Men det kan ju hända att ni nu 2014 i första uppföljningen utav det här kvartalet har ett bättre resultat och ser en bättre. Och då vet ni att 1% här är 21,7 miljoner, ungefär 22-23 miljoner. Så är då utfallet första kvartalet pekar på en 25 miljoner bättre än budget, då kan ni lägga till 1% här. Och det är ju 25 miljoner då i sparande till mer investeringar. Eller amorteringar. Så det är så vi ser på det hela. Det innebär att den här nyckeltalet på, det är alltså när det ligger där, okej. Okej. Det ligger under en kritisk nivå. Hade det legat under 2 här nere så hade det varit svagt. Och vi hittar igen med det. Nästa kritiska nyckeltal är kapitalbildning då, dålig. Fem, sex, sju, åtta, nio, tio, kan det vara sida 10 någon gång eller något där? Nio. Va? Nio. Här har ni era nettoinvesteringar. Ni ser att det är samma årsindelning som det här lyckligt har varit, alltså sparandet. Och sen har ni era två höga år här. 2011 och 2012. Och sen har vi lagt in sparandet här. Här ser ni 2004 att sparandet betalade alla investeringar. Det ska inte behöva ändra likviditetsnivån. Och det ska inte behöva lånas något. Samma sak här. Här behöver ni låna eller dra ner likviditeten. Samma sak här, sparande, det är överskottet från verksamheten. Ni måste fylla på med något, ni måste fylla på med. Här bygger ni skulder. Här förbättras likviditeten. Och här har ni de här två åren med låga sparande. Och nu börjar skuldtillväxten. Naturligtvis. Eller? Eller räcker upp handen om det inte blir riktigt? Ja, det man inte har penning med sin överskott till, det måste man be någon hjälp med. Det kallas lån. Och sen planerar ni det här sparandet. Och ni planerar, jag har fått ifrån dig, de här investeringarna. Och det är frågan om 2012, det var det där, 2000. Men 2013 är förmodligen det där. Ja, det är det. Det är ju reviderat och klart. Och nu är det planerat så här. Och då är som jag säger till den här, som jag antagligen har läst, att var det Kenneth som heter, han heter journalisten som skrev. Kenny. Som vi pratar med den, men jag säger alltså att i förhållande till det planerande sparandet så är det planerade investeringarna lite för höga och då blir det en fortsatt skulduppbyggnad. Och då var också frågan med. Ska det vara en skulduppbyggnad? Ja, det ska det. För det här, den här mätstandarden, eller man ska säga, vad sparnivån bör ligga, det här. Och vad investeringsnivån bör ligga, det där. Och det där är alltså befolkningstillväxten som ska fylla igen det. Alltså växer befolkningen, så drar man på sig mer skulder, så växer inte skulder per invånare.
precis som BNP per invånare och allt det här. Så man måste liksom tänka sig på något sätt att man normerar med något så att man får ett rättvist mått. Och på det sättet menar jag på att ni skulle egentligen se på investeringar lite mer långsiktigt. Underförstått att dra ner dem och prioritera tuffare. Och var noga med ekonomistyrningen så att ni har det här överskottet som ni ska ha så att ni kan bygga kommunen för framtiden. Vad tyst det är. Det är köttboksekonomi. Det ska inte ha så. Och då menar jag på som det står i den här handlingen här också att det kan ju vara så att ni säger vi ska ha högre investeringsnivå. Vi ska ha en, den ska inte vara 5, den ska inte vara 6,9 utan den ska ligga upp på nästan 8. Ja, men då får ni ju justera sparandet. Om inte ni ska bygga skulder förstås. Så frågan är vad ni vill. Det är alltid så, vad vill ni med framtiden? Och så det hänger med. Då funkar det på det jag säger att i det här nyckeltalet så gör vi ett genomsnitt utav sparnivån över 9 år. Och så gör vi investeringsnivån över 9 år. Och så sätter vi betyg på det sättet att om investeringsnivån är högre än sparnivån, då har man ett ja. Och då kan man inte vara bättre än okej. Men sen finns det lite som man kan ta hänsyn till det här med befolkning och grejer. Men i princip är det så. Är investeringsnivån 1% högre än sparnivån i snitt så att säga varje år framöver? 25 miljoner. Nästan, alltså 20 miljoner. Det blir ju mycket på 9 år. I lån. Ja, då får man inte bättre än svag. Och är det så att den där ligger 2% högre. Så att man ligger och lånar då bort över ja, nästan 50 miljoner varje år. Sådär. Då ska man ha en markering på dålig. Så att det här är då signalerar de här betygen att här finns det saker att överväga. Jag tyckte jag hade en hand upp till det. Jag ska få den där. Hallå, har systemet lagt av? Nej, men jag hade den där. Jag hade den där, jag ska bara göra så där. Jag ser sparnivån där, men var kommer den ifrån? Liksom, vem har satt den? Och... den här är det ju vad som är redovisat. Alltså intäkterna minus kostnaderna, penningmässigt. Det som var i resultaträkningen. Och sen har det ju finansiella kostnader inom räkningen. Så det här är ju, det är alltså nivåerna i staplarna i nyckeltal H1 om du tittar på sina 5. Det här är alltså det som varje år likviditeten finns på. Från pengar från överskottet i verksamheten. Som du då kan använda till amorteringar eller investeringar. Och om du då investerar så mycket, då tar du inte så mycket ur likviditeten som fylls på från verksamheten till likviditeten. Och här borta nu då, de här blodiga åren syns ju direkt. På det sättet så kan man ju säga när man tappar överskotten och ligger kvar på någon form av hög investeringsnivå så ska man inte vara förvånad om det helt enkelt sker en snabb stor utbyggnad. Men den synpunkten är då, nu byggde vi skolor där och skolutbyggnader där med 11 och 12. Vi hade kunnat lyfta telefonluren och så hade vi kunnat ringa till PA eller Skanska och sådär. Bygg skola och så hyr vi in oss här istället. Och ja, men de här siffrorna kan vi hyfsa till på, det tar ju inte, kan vi alltid på förmiddagen.
i teorin i alla fall, sälja ut våra skulder genom att säga att vi säljer ett antal av våra fastigheter som är belånade. Och så får vi en högre hyresnivå. Den hyresnivån blir ju högre eftersom vi kan låna till en bättre penning och företaget vill ju ha en vinst. Så. För jag menar, den här siffran känner att det är mitt problem att hyfsa till det. Och vi har som mål att noll i lån, så det är klart att löser vi det. Det är bara att sätta sig i fullmäktige och fixa till det. Men det innebär inte att vi får en bättre ekonomi på det sättet. Att tvärtom, vi kommer i stor sannolikhet ha en högre driftskostnad för verksamheten. För någon ska liksom tjäna lite pengar på att äga våra fastigheter. Den här analysen som ni har här, den är på en nivå. Så att där kan en kommun, jag kanske inte upptäcker det, en sån sak förrän jag är i presentationen på någon ställe. Den frågan vet du om att. Men sen gör vi någonting som heter en riktig rating, en kommundiagnos. Jag har en för Västervik, jag har en för Timrå. Och då tröskar vi igenom ordentligt, för de där grejerna hittar vi i balansräkningen. Det är i årsredovisningen, där vi pratar om. Och det tar vi hänsyn till sen när vi värderar nettoskulden. För det är ju en framtida förpliktelse. Det är i princip en skuld. Den kommer i den här analysen då, i den större analysen, att läggas in som. Så ni har gått igenom hyresnivåer och vad vi har hyrt in oss. Om socialtjänsten sitter i egna lokaler eller om de sitter ute på byn hos något privat företag? Ja, det är alltså ett helt framtida åtagande på vara. Ja, som fråga är, var, men det har du i den analysen. Har du så här som du pratar om? Ja, men det är klart att vi har lokaler som vi hyr in oss i. Ja, men har vi inte kommuner intressant? Det är några stora volymer på det hela, men. Du har inga stora volymer på det? Nej, jag får det. Nej, det är väldigt roligt. Ja. Ja. Men det finns ju kommuner som har stora sådana volymer, du har alldeles rätt. För jag menar 90-talet, då körde man ju det där. Ja. Säger vis och väck och så finns det ju, hade du sett något resultat som fixar skulden. Det finns ju kommuner som säger att vi ska inte äga till något själva. Ja, vi har ju en bättre strategi, har vi sagt att vi ska ju äga lokaler där vi driver egen verksamhet utifrån perspektivet av att vi har så att säga, bättre ekonomi. Du har så rätt alltså att det går kallt, men på något sätt så resonerar jag att det är ungefär som att den här analysen funkar ungefär som en hälsoundersökning. Att sen möter du läkaren va? Och så går han igenom nyckeltalet och frågar om det stämmer överens med patienten och då kan det komma fram andra saker. Alltså det finns ju alltid inifrån perspektiv. För det är lite utifrån perspektivet och det är lite utifrån. Jag vet vad jag har i en utifrån. Sen vet jag inte. Massa saker som vi vet. Så är det. Men det är ju det som är meningen att vi ska få ihop. Va? För jag hamnar ju ibland i kommunen och säger att det är helt fel. Och jag är tvungen att erkänna det. Va? Men då kommer något annat. Varsågod. Ja, det är väldigt bra. Självklart så är vi medvetna om att vi har en skulduppbyggnad i Lerum, men samtidigt det är ju inte unikt Lerum, utan om man då tittar på egentligen hur Sverige ser ut och generellt då, men liksom Lerum är en förortskommun och vi ligger där vi ligger, och det är att kanske en av våra största styrkor, för det kommer ju aldrig ändra sig. Men att egentligen det finns tre tillväxtregioner i kommunen i landet, och resten av landet kommer i princip vara avfolkat om inte allt för länge då, och det har ju stora omställningsproblem då. Och det som det belyser ju många, så att säga, SKL framförallt, och det som vi står inför nu då, det är ett, att så att säga, den expansion och utveckling som sker, och att det här, de här, liksom, de här regionerna där det växer. Mm. Och samtidigt har vi en stor massa 60- och 70-tals investeringar som måste bytas ut då. Och kanske sticker ut hakan lite där innan, men visst, det har ju funnits genom åren ändå en känsla av att det där vill vi ju skjuta på så länge som möjligt, för vi vill ju hellre använda pengarna till att liksom bedriva skola, vård och omsorg. Så att vi får en ansamling just nu med att nu ska vi byta ut det gamla, och vi ska dessutom hänga med att utveckla det som kommunen i regionen här. Då. Och det kan man se ganska tydligt, för vi har väl egentligen haft en för låg investeringsnivå tidigare. Vi har till och med haft en nollskuld, och det kan man fråga, var det bra? Om vi hade investerat mer tidigare då, så hade det varit till betydligt lägre än i år. Men nu har vi ställt sig inför det här att mycket måste göras nu då, om vi ska kunna upprätthålla en service till kommuninvånarna. Så
Så det är ett problem som vi står inför just nu. Vi har ju analyserat 1998, när var det? 2008 var det. Då startade vi en analystidning. Jag tillhör det här gamla utredningsväsendet som inte används, va? Och på något sätt så känner man att man vill bidra med någonting, så att vi startar en analystidning och analyserar alla Sveriges kommuner. Och har analyserat alla två gånger, men det går ju inte att få lönsamhet på sådana här saker, så där vi slutar med, utan nu gör vi sådana här saker igen. Va? Att vi analyserar på beställning, men vi har analyserat Lerum tidigare, och om jag minns rätt så är det väl som du sa att ni var väl egentligen här lite underinvesterade, ja. Är det inte så? Ja. Och det skrev vi också om, för då såg vi ju ännu längre tillbaka. Så att, men även när man är underinvesterad, antar att man ändå ligger på en ganska hyfsad investeringsnivå, så kommer man ju ändå till det där om att man har en stor hållningsanläggning som behöver iståndsättas. Och då blir det ju gärna sådär. Men då ska man ju så att säga ha två sådana år efteråt kanske, eller en matchning, eller det vill säga att försöka se det långsiktigt och matcha in de här höga grejerna och låga grejerna, så att ni inte hamnar i ett spårbundet läge där ni säger, åh, det här går ju bra. Och det är ingen konst att låna pengar för kommunen. Bäst är att rekvirera man pengar, de kollar aldrig, de kreditvärderar inte. Så det är billigt och bra med pengar. Och helt plötsligt sitter man där man egentligen inte önskar att man satt. Och så sitter man med några bandemallar också, lite sådana här saker som man... Ja. Nu bara händer upp. Okej, damerna först tar vi. Ja, jag har en fråga angående det som Henrik tog upp, det här med att man kan ju göra sig av med skulderna och så, leaseback då. Ja. Men om man då säger, hur väger ni in det i en sån här, som du sa, vet ni om sådana leasingkontrakt som ligger över många år, hur väger ni in det? Säg att man har 10 miljoner över 15 år som man ska betala då. Lägger ni in det som 150 miljoner som en investering i den här, eller hur har ni in det? När vi ser det. Nu är vi alltså inne på kommunskulden. Och där har vi då en bruttonivå, va? Och sen har vi då den här. Så ni räknar ut vad ni har för tillgångar, avkastningsvärdera och pensionsskuld och grejer, så att ni får någon nettoskuld. Sen då ser vi att det finns ett bundet framtida åtagande. Lägger vi in det som ett lån, alltså nettoskulden ökar. För det är ju någonting som kommande generationer ska stå för. Och det är därför vi kallar det förpliktelsebelopp. Så det är för alla framtida förpliktelser som ligger i kommunskulden. Det är så viktigt för det hela. Det var mer frågor. Alltså med investeringarna, vi vet ju om att de ökar. Frågan är ju där liksom, vad det är man investerar. Om vi börjar bygga bandyhallar överallt när ingen ens spelar bandy, i alla fall inte utomhusbandy, så hade det varit onödigt att investera. Men när investeringar vet vi att vi måste göra. Sen tycker jag också att man måste fundera på att alltså, kommuner finns ju inte bara till för att ha alla ekonomiska nyckeltal. Det är ju självklart att man måste ha ordning på ekonomin, men parallellt sitter i styrelsen Sås Asaretta har vi två krav. Det ena är det ekonomiska kravet, det andra är att vi har en tillgänglighet som vi ska erbjuda folk vård. Och det är på samma sak med kommunen, vi ska erbjuda liksom förskoleplatser och skolplatser och allt det här. Det är ju två vågskålar som måste uppvägas. Så det viktiga är ju att man inte investerar i saker som är onödiga. Nej. Att vi måste göra investeringar, det borde de flesta vara överens om. Och att det sticker iväg vissa år när vi bygger tre nya skolor, det är inte heller konstigt. För det som du pratade om, det här med köksbänksekonomin och liknande. Ja. Gör en sån här kalkyl och lägg in, nu köpte jag ett hus på 4 miljoner kronor. Vilket ju folk i den här kommunen gör ganska ofta. Ja. De här 2% där, som du hade från, nu är min nivå skuldsatt så här och det här är vad jag har tillgångar.
Vi pratar ju inte om 2% då. Ja. Alltså, om man nu jämför det med köksbord så blir det ju, den skulle ju inte rymmas på samma diagram nästan. Ja. Det stämmer. Alltså i stort sett så är det så att skulle man ta in den här då, och någon bygger ett hus, hushållsekonomi, då har man ju kanske staplar här nere med lite bit av tegelpannor och dubbdäck och lite sådär så. Och så helt plötsligt är det ett hus då på 4 miljarder. Ja, miljoner, ursäkta. Och sen, men då måste vi nog gå tillbaka till tapetbytet och lite sådana här saker under många år framöver. För någonstans här ligger då ett kassaflöde från hushållets verksamhet som fyller på kassar. Och det är ju räntor och amorteringar, va? Och om det är amorteringar, för räntorna ligger ju på den löpande driften. Men då innebär ju antagligen att man inför något tuffare amorteringskrav eller något sånt där. Då är det ju inte roligt längre. Och då kanske det är vanligt. Hur lång är amorteringstiden på de här husen? 50 år eller? 50. Ja, alltså jag vet ju inte hur ni... Jag tycker inte det är så viktigt. När jag kom in 70, då var det 10-årslån och 5-årslån raka lån och grejer. Det var väldigt, eller 300 lån. Det var det första jag gjorde. Det var ju matematiskt hur man var och dataorienterad och skaffade mig en skrivmaskinsterminal och hade kontakt med IBM på Gärdet och la in alla de här som vi kunde hela tiden. Vi hade ju en kamrer som hette Magna Bolinder som satt och räknade för hand. Och man är jättekunnig om då fick göra någonting annat. Men det tog henne i 2-3 månader ungefär att räkna om när man hade ränta. Och datamaskinen löser ju det på någon minut på den. På det sättet hade vi ju väldigt kontroll på lån så vi kunde räkna. Och det var egentligen inga problem om det var 5-årslån, 10-årslån med 300 lån från rullade som de gick ju aldrig på. Så att det som är viktigt är egentligen någon form av volym. Och amorteringsförmåga. Alltså någon så att säga. Och det här med leasing som jag vet att ni diskuterade, det hade vi ju också. Det kom ju så småningom då. Var det väldigt populärt med leasing. Men i regel är det så, visst det var då att det finns ingenting som leasing slår när det gäller traditionell belåning. Leasing använder, är min erfarenhet i alla fall, det använder man när man vill nå något annat. Det är ytterligare en tjänst i, alltså vi förfogar över ett ägande, annars ägande. Och vi kan liksom göra så att man leasar en dator eller leasar en bil eller någonting och vill att någon annan sköter det där med 1000 mila servicer och hela köret och den svin och allting. Så att oftast är ju leasing förenat med något. Och om man nu tänker sig att er leasing är ett antal procent av totala löneskulder eller förpliktelsenummer så är ju det ingenting som ni står och faller med som kanske är så intressant. Som de här stora, de här tunga frågorna. Att vad ska vi ha för investeringsnivå? Vad ska ni, som du tog upp, vilka investeringar, vad ska ni matcha? Så att ni har inte råd in om vad ni vill. Det var någon mer som hade handen uppe. Varsågod. Ja, jag är lite nyfiken här. Till vänster där så var väl delen A-ekonomi enligt din, eller A-kommun enligt din målsättning här. Om jag förstår rätt. Ja. Och så samtidigt säger du att man av den här tabellen kan utläsa att det är liksom en ackumulerad underinvestering. Om jag fattar det rätt. Vad pratar du om för tabell? Du får en 04 till 09 någonstans där. Och kan säga det också att man kan... Här var ni, alltså fram dit, var ni alltså bland de 10 bästa i Sverige. Ja, just det, ja. Men, och delvis då beroende på att man har investerat lite som lyfter siffrorna. Ja. Och kan man inte förutse här då att så kommer det inte att fortsätta vara?
Det vill säga vi har inte framtidens ekonomi idag. Eller? Ja, du har i och för sig rätt, va? Men i den analysen som vi har här och i tidningsanalysen och historisk statistik, för när jag skrev de här artiklarna och när vi gjorde det, då visste ju inte vi er planering och vad ni tänkte göra. Alltså, om man hade liksom tryckt ner de här kurvorna och dratt ut på investeringarna, så hade man ju fortsatt vara. Ja. Hade ni då sagt så här att det här var ju en väldigt intressant tidningsartikel, indikativ rating betyder att man inte har sett hänsyn till framtiden. Mm. Men gör man en hel rating, då tar man också ett antal planeringsår. Och gör man då det där gula häftet där som jag visar, då hade ju jag fått då, när jag sett det här. Och då hade jag ju sagt att det här håller ju inte. Nej. Och som jag kan säga nu då, att kör ni det här nu? Vad händer då? Nu ska jag hålla tyst här, jag sitter här. Nu ska vi se vad det står där bak, om jag kan läsa här. Ja, det står här på punkt 11, sambandet, på sidan 24. Sambandet är att så länge sparandet och investeringarna ligger på samma nivå och någon ytterligare skuldutbyggnad inte sker, kommer nettoförpliktelsen för beloppet att bli oförändrat och betyget för kommunskuld vara. Den är ni med på? Investeringen i några sparandet kommer alltid att se ut så där. Men nu gör det ju inte det som det står 12. Planerad skulduppbyggnad kommer således att påverkar nyckeltalet S1, förpliktelsenivån inom planeringsperioden. Det är alltså cirka 14 500 per invånare ska fogas till nettoförpliktelseloppet, 34 000. Då kommer ni i underkant av C, då kommer ni ända upp hit upp. Alltså först och främst så vandrar ju den här ut, för den där är oförändrad, så att ni kommer någonstans här. Och sen står det dessutom då att någonstans. Just och sen står det, har ni någon ytterligare risk, någon sån här utlösande risk? Ni hade någon tvist med 200 miljoner i något VA-grejs. Och om ni skulle få ta ytterligare någonting, det är ju en uppgörelse 50-50 där eller någonting, va? Och ni ska lägga till det. Så då passerar ni ju den, va? Då är ni uppe i C. Det är det som ska tolkas redan här. Du skakar på huvudet. Ja, det var den där tvisten jag räckte. Ja, men när du pratar om de här sakerna, bara framtiden, och jag kan ju förstå att om man tittar på en investeringsplan på de objekt som ligger framöver, så är det klart att det beror lite grann på vilket förhållningssätt man har till dem. De har en tendens till att bli lite grann en bruttolista över önskemål, och sen när man väl kommer till nästa år, det är då man lägger in vad är det som jag har sett projekt som vi har flyttat 8-9 år in i framtiden. Så att det är, om man tar den planeringslistan som en verklighet, då är klart att det ser mycket värre ut. Till det ska man här föra att även när vi har lagt in objekt på kanske 100-200 miljoner, så är utfallet väldigt sällan i närheten av det. Om man hade börjat på 2000-talet, då var vi kanske mer i 40-50% av investeringen som förverkligas på grund av planförseningar och på grund av alla tänkbara saker. Så det har sökt att hänsyn till att utfallet för investeringar är aldrig i samma nivå som det som man faktiskt lägger i planen. För det finns alltid ett överklagande någonstans som gör att pengarna inte går ut. Du har så rätt. Alltså det är ju så att när jag fick in det här, då tänkte jag att det är nog att ni har lagt in hela önskelistan. Och då vet jag att om det då råkar vara en sån där grej då, så att ni har skolprojekt och så har ni mer stora projekt som är klara, då kan ni ju hamna här. Men jag vet inte vad det här är, om det är många små. Och det är det som vi pratar om, att det blir så att det där är mycket småprojekt och många av dem kommer inte att förverkligas. Har du åkt mycket småprojekt? För jag vet ju inte hur ni
Jag vet inte hur ni gör i Lerum, men när jag jobbade i Uppsala för att kontrollera likviditeten så hade vi något som heter igångsättningstillstånd. Och vi sa så här att varje gång som ni startar någon gång en investering, va, så ska det skickas en godkännande, slutligt godkännande kommunstyrelsen av likviditetsskäl. Alltså för att kunna få en mycket bra upphandling på lån och grejer som har köpt, så att vi har kontroll på likviditeten. Och då kunde ju den här kommunstyrelsen då få lite för det kalla fötter och så här, skicka fram det här, vi har det där och det kommer sen. Och då får man någon sån här sista tidpunkt för ransonering utav det hela. Var det någon mer som... Nu ser jag vad jag håller på med. Är det någon mer som hade handen uppe? Och då kanske den hand, de här händerna nere, för ni ser på klockan att det är en minut innan. Det är inte populärt att starta en sån här stor debatt. Den här minuten till lunch tänker jag bara visa en sak och sen så ska ni ta lunch. Nämligen då att skulduppbyggnaden, nyckeltal H1, H2 och H3, den finns där också då. Men det är som en lagt i planeringen. Och då är jag egentligen klar sen med den finansiella hälsan. Om inte någon efter lunch då tror jag. Vad säger du? Det är Lennart. Jag tycker det låter väldigt färdigt. Nu finns det mat som väntar här ute, det är buffé. Vi tar 45 minuter räknat med, så kvart i ett kör vi igång igen. Och om vi kör med toaletterna så ska vi visa vägen genom våra kontor här borta, så har vi flera. Men varsågoda ut här och ta för er av maten.